håller på att bygga om Storgatan. Och just nu lägger vi tegel på den första etappen, etapp 1. Förslaget är ritat av White Arkitekter och deras förslag heter Hela Höganäs på röda mattan. Och förslaget var att använda tegel längs med gatan för att koppla till Höganäs historia och också få den här varma röda välkomnande mattan. I etapp 2 och i etapp 3 kommer det delvis vara lagt med asfalt på körbanan, men överallt annat kommer det vara tegel. Teglet läggs i fiskbensmönster. Det går i röda toner, men det är 5 olika färger som har valts ut. Vissa av färgerna är mer skiftande i tonerna, och medan andra är mer homogena. Men allting går i de röda, varma tonerna, och det finns en som är lite mer gul. Man ramar in varje färg med svart tegel. Det blir som en kant med svart runt om innan nästa färg kommer. Om man vill se hur det ska se ut när det är klart så kan man gå närmare Köpmansgatan, för då har stora delar lagts klart.